Här har vi jorden. Och här, om vi zoomar in på Nordamerika och lite närmare mot USA, så ser vi olika färger. Och de här olika färgerna vi ser är ju faktiskt den växtligheten och den typ av natur som är precis på de platserna som vi ser. Här är vi ute mitt ute i norra Atlanten och här är det då förstås blått. Om vi zoomar in här på vattnet så är det blått. Om vi sedan går vidare till norra Afrika, här, så ser vi den stora öknen i hela Nordafrika, Sahara här. Och här är ju sand och berg och sten och grus. Om vi fortsätter söderut, här, så kommer vi till de länder söder om Sahara. Och här ser vi att här börjar det övergå till lite grönt, grönare. Det betyder ju att det kommer mera växtlighet. Går vi ännu längre ner i Afrika här, så har vi ungefär den här linjen där jag rör nu. Här ligger ekvatorn och längs med ekvatorn så har vi stora regnskogar där det är massor av växtlighet och massa regn. Om vi fortsätter längre ner i Afrika så ser vi igen att ja, titta här, här kommer det mera öken igen. Och det här är saker som vi bara ser. Den fantastiska funktionen egentligen i Google Maps. Vi ser jorden, världen från satelliter och det är fantastiskt att kunna se det på sätt. Och vi kan även kolla här att vi ser att just nu så är det ganska molnigt här över Sverige. Om vi zoomar in så ser vi också vad det är för typ av växtlighet och natur i Sverige. Och då kan vi konstatera här i Sverige här att det är mycket grönt och vi har några stora sjöar här. Och det gröna är ju skog. Tittar vi här i Norge, här är det massa berg. Det syns också att det faktiskt är massa is och snö uppe på de här höga bergen. Vi kan zooma ut igen till en större bild av världen. Och vi kan förflytta oss till Asien. Om vi tittar här i Mellanöstern och Saudiarabien så kan vi konstatera att här är det jättemycket öken. Här uppe i Tibet har vi mycket berg. Uppe i Kina, vissa delar, så har vi mycket öken. Men vi har också mycket skog. Och det här är ju som en introduktion utav världskartan. Att vi faktiskt kan se vilken typ av växtlighet och vilken typ av klimat och natur det är. Längs med, eller på de olika platserna runt om i jorden. Och här nere är vi nere i Sydostasien. Och här har vi också det här väldigt gröna igen. Och det är ett tecken på att vi är någonstans i närheten av ekvatorn. Åker vi ännu längre ut, och här nere har vi Australien förresten, som i de centrala bitarna är väldigt, väldigt mycket öken. Men längs med kusterna har vi grönt, det vill säga mycket mer växtlighet. Om vi fortsätter långt ut här så är det en bra bit bort till Sydamerika. Och i Sydamerika, här har vi Amazonas, världens största regnskog. Men vi har också, även i Sydamerika, höga berg där det inte växer så mycket. Och lite längre ner så har vi lite mindre växtlighet. Så här har vi en introduktion utav hur jorden ser ut och de olika sakerna på kartan. Hej, vi har precis kollat lite på globen, jordgloben och kartan med hjälp av Google Maps och satellitbilder. Nu ska vi titta lite närmare på klimatzoner som finns på jorden och växtligheten. Och jorden består ju av sju stora världsdelar. Nordamerika, Sydamerika, Europa, Asien, Afrika, Oceanien och Antarktis. Och varje världsdel innehåller ju faktiskt olika typer av klimatzoner och växtlighet. Och växtligheten, den kan vi ju se på en karta med färgerna som vi pratade om när vi tittade på jordklotet. Och här ser vi också på den här kartan en viss förklaring. Och det är ju att färgerna på kartan, de visar ju olika typer av växtlighet. Och vi har ju då den naturliga vita, det är ju då förstås is. Sen har vi tundra, berg, skog, odlad mark, stepp och öken på lite olika platser. Och sen har vi ekvatorn i mitten. Och längs med ekvatorn så ser vi ju till exempel att det är väldigt många stora gröna områden. Och det är ju regnskogarna. Och om vi tittar längst upp i norr eller längst ner i söder så har vi det vita. Där har vi ju då is och snö. På grund av att det är så långt ifrån ekvatorn till exempel. Och det gör att det är kallare där. Alla de här olika växtligheterna eller de här små
de här olika naturtyperna. De finns också i någonting övergripande som kallas för klimatzonerna. Och på jorden så har vi 4 olika klimatzoner. Och det är den tropiska, som är den i mitten som går längs med ekvatorn. Vi har den subtropiska, och sen så har vi den tempererade, och sen så har vi polarzonerna. Om man tänker sig den tropiska zonen i mitten, och sen så ju längre ifrån mitten man kommer, desto kallare blir det till slut när man kommer upp till norra polarzonen och den södra polarzonen. Om vi tittar på de här, om vi lägger de här två bilderna bredvid varandra, så kan man fundera på det här, påverkas växtligheten av klimatet? Ja, det är klart att växtligheten påverkas av klimatet. För i den tropiska zonen där det är varmt men också mycket regn, det kan det växa jättemycket. Medan som vi kollar uppe i den norra polarzonen, där är det ju väldigt kallt och där växer det ju förstås inte så mycket. Så att beroende på vilket klimat det är, vilken klimatzon, så påverkar det också vilken typ av växtlighet det finns. Regnar det mycket, ja då blir det förmodligen mycket som växer för att det blir mycket vatten som kan vattna växterna. Regnar det lite, ja då är det förstås inte lika mycket växter eftersom att de inte får lika mycket vatten. Och nu ska vi titta på de 4 olika klimatzonerna. Och då ska vi först kolla på den tropiska. Och den tropiska zonen, det är ju en väldigt varm zon. Och den finns ju längs med ekvatorn, både norr om ekvatorn och söder om ekvatorn. Och inte nog med att det är väldigt varmt, det är också mycket, ganska mycket regn på många av de här platserna. Och det gör ju att det växer väldigt mycket. Medeltemperaturen i den tropiska zonen är faktiskt 25 grader varmt året om. Och den avgränsas av norra och södra vänkretsen. Om vi tittar på olika typer av växtlighet i den tropiska zonen, så kan vi konstatera att vi har de stora regnskogarna i den tropiska zonen. Till exempel världens största regnskog som är Amazonas, som ligger i Sydamerika. Om man jämför med Sverige så syns inte skillnaden mellan årstiderna lika mycket. I Sverige så har vi ju vår och sommar och höst och vinter. Men här är det inte lika stor skillnad, utan här är det ungefär likadant klimat året om. Sen så en viktig sak att tänka på är att de här stora skogarna, regnskogarna, är jätteviktiga för jorden. För de avger massor av syre. Och syre, det behöver ju alla människor och alla levande varelser för att kunna leva. Och den här tropiska zonen, de finns ju, eller de här regnskogarna, de finns i Afrika, Sydamerika och södra Asien. Men det finns inte bara regnskogar i den tropiska zonen, utan det finns också andra typer av natur. Och till exempel så finns naturtypen savann och stepp. Och de känner vi igen från olika program på tv där vi ofta ser djuren från Afrikas slätter. Här på bilden så ser vi till exempel gnuer nere till vänster. Och sen så har vi en stor bild med ett väldigt, väldigt stort träd och en elefant. Och i naturtyperna savann och stepp så är det inte lika mycket regn som det är i regnskogen. Men det är fortfarande väldigt, väldigt varmt. Och när det regnar så kommer det väldigt, väldigt mycket regn. Man brukar dela upp regnen i perioder. Och då kallar man det för regnperioder. Och mellan regnperioderna så är det torrtid. Och då tar vattnet nästan slut. Och sen så kommer det stora regnperioder igen. Och då regnar det. Och så går det runt sådär. I den tropiska zonen, i savann och stepp och också regnskog, så finns det väldigt många spännande djur. Här så har vi till exempel en väldigt stor fisk. Den heter arapaima och är världens största sötvattensfisk. Vi har också världens längsta och största orm, anakondan. Sen har vi de här pilgiftskrona som finns i Amazonas regnskogar med fantastiska färger. Nästa klimatzon, det är den subtropiska zonen. Och den ligger vid den södra och norra vändkretsen. Här finns jordens alla öknar. Och den största som vi känner till, det är ju den här Sahara som ligger i Nordafrika. Men det finns inte bara öknar i Afrika, utan det finns också i Asien och Australien, Nord- och Sydamerika. Och som vi alla kan räkna ut, det är ju faktiskt så att i öknen så regnar det inte alls ofta. Om det väl regnar så kommer det dock ganska mycket på en gång.
Och alla djur och växter som lever i öknen är ju väldigt härdade och väldigt speciella för att klara sig på just de här typen av platserna där det kanske är ganska hårt och svårt att leva. Just på grund av att det inte kommer så mycket vatten och kanske inte finns så mycket växter. Nästa zon som vi tittar på är den tempererade zonen. Och den tempererade zonen, den kan väl egentligen först och främst dela in i två olika typer. Det är kall- och varmtempererad. Och kalltempererad är de norra delarna. Och varmtempererad är de södra delarna. Och typiskt är i den tempererade zonen är så som vi har i Sverige. Att det finns 4 årstider. Vilket innebär att klimatet växlar hela året. Vi har vår, vi har sommar, vi har höst, vi har vinter. Och den tempererade zonen, det är egentligen den som vi i Sverige lever i. Vintrarna, jo, om man tittar på de här olika, lite beroende på vart man är någonstans inom den tempererade zonen, så skiljer sig lite. För att om man kollar på en del så har vi då svala somrar och varma vintrar. Och det blir ett kustklimat. Och det är till exempel i västra Europa, västra Nordamerika och östra Australien. Och till södra Europa åker vi till exempel på somrarna för att där är det varmare. Och det är ju ett medelhavsklimat. Och där är det väldigt varma somrar. Men vintrarna blir emellanåt ganska regniga, men det snöar väldigt sällan. Sen så har vi också varma somrar och kalla vintrar. Och det är någonting som kallas för fastlandsklimat. Och det är de inre delen av Nordamerika och Asien. Det kanske lät lite rörigt det här, men det handlar egentligen om att i den tempererade zonen så är det alltid 4 olika årstider. Och beroende på vart någonstans vi är, om vi är i de norra delarna av världen eller lite längre söderut, så skiljer sig vintrarna åt. För att om vi tänker oss i Sverige så blir det oftast ganska kalla vintrar. Svala vintrar. Medan om vi åker ner till Grekland, södra Italien, så är inte vintrarna lika kalla. För då är vi istället vid Medelhavet. Den sista klimatzonen, och det är polarzonen eller polarzonerna. Och här är det så att det blir sällan mer än 5 grader varmt på somrarna. Och somrarna, de är väldigt, väldigt korta. Men däremot så är det faktiskt ljust dygnet runt, precis som uppe i norra Sverige under sommaren. Och vi har Arktis som är den delen som är uppe i norr. Och där finns det en del beboeliga trakter, alltså att det bor en del människor. Framförallt uppe i de nordligaste delarna av Sverige, Finland, Norge och Ryssland. Och i Arktis så har vi isbjörnar. Det är bara där de finns. De finns inte nere i söder. Och i söder, alltså Antarktis, där lever till exempel pingvinerna. Men de lever bara i den södra delen av jorden, alltså inte uppe i norr. Arktis och Antarktis, de ligger mellan polen, alltså vid polarcirkeln. Och polarklimatet innebär långa, mörka och kalla vintrar. Medan somrarna, precis som jag sa, är korta men väldigt ljusa. Och på många platser där så har man permanenta istäcken. Alltså is som är där alltjämt. Och de största glaciärerna kallas inlandsis. Och de finns till exempel på Grönland. Och där har vi gått igenom de 4 olika klimatzonerna, alltså den tropiska zonen som var runt ekvatorn, den subtropiska zonen och den tempererade zonerna och polarzonerna. Och det var allt för den här gången. Hej då!